kör honom. Vi hoppas få en BBVA Centimit. Tack för din follow, Linus FIFA 02 Strain. Välkommen till NBA-gänget och streamen. Hur är läget? Kom igen. Och den Matteo, vi har Rami. Och vi har Varan. Yes, okej, boys. De flesta skriver 5. Vi slänger in Varan. Han är kung. Jag håller med. Ta nästa mittback. Kom igen. Jag vet, vi kör Zuma. Jag gillar honom. Vi kör han. Och målvakt. To finish it off. En fransk. Eller bravo. Detta är ett tufft val alltså. Ja, bravo. Vi måste göra detta säkert för kemin, boys. Vi kör anfallare. Jag tror inte vi behöver någon fler anfallare ändå. Vi får en 88 Bale. Ska vi ta honom eller? Eller är det en Isco kanske? Det får bli en Isco. Tack för din follow, Zacharias 05. Välkommen till NBA-gänget och streamen. Hur läget? Så där kör vi, boys. Fast man vill ändå inte. Och kolla, 89 i triple rating. Vi byter in Ronaldo på strike i matchen istället. Nu kör vi vidare på nästa spelare. Och vi får en man of the match, Di Maria. Va? 91 pace, 91 dribbling, 91 passing. Jag kan inte ens prata längre, alltså shit. Denna draften. Alltså det kommer bli så hög rating på detta laget. Så kolla denna draften, boys, vad händer? Det är följare, Hedes. Följare. Ja, vi bara kör någon. 74. Vi ska behålla ratingen. Kan vi få någon mer BBVA-målvakt? Vi får en Kassia. Den är utan tvekan det sjukaste draften jag någonsin gjort alltså. Och byter jag då in Ronaldo efter en minut så har Ronaldo också 10 i kemi. Istället för 3. Så det är därför jag inte har honom på planen just nu. Vi är 74 tittare just nu. Hypen i chatten, boys. Vi kör som vi gjorde innan. Vi försöker få upp chatten i samma hastighet som Castros chatt. Det var riktigt nice att se förra gången när alla spammade hype. Då tar vi tränaren. Sen kör vi in i denna draften. Vi ska ta hem denna, boys. Vi får inte en enda från BBVA.